Välkommen tillbaka! Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. Välkommen tillbaka! I den här videon kommer du att lära dig hur du pratar om din dag på svenska. Videon är full av ordförråd och meningar som du behöver i ditt dagliga liv. Du kommer att lära dig om tid, platser och verb i olika tempus. Du kan lyssna på den flera gånger för att få ut så mycket som möjligt av den. I tisdags vaknade jag klockan 6:15 på morgonen. I samma ögonblick som min väckarklocka ringde sträckte jag mig i sängen och tryckte på snoseknappen en gång. När den ringde igen klockan 6:20 satte jag mig slutligen upp, svingade benen över sängkanten och tog på mig mina tofflor. Efter att ha vaknat bäddade jag sängen och gick direkt till badrummet. Jag borstade tänderna, tvättade ansiktet med kallt vatten och tog en snabb dusch. Hela morgonrutinen hjälpte mig att känna mig pigg och redo för dagen. Vid 6:45 på morgonen hade jag förberett min frukost. 2 skivor fullkornstoast med avokadopålägg, ett kokt ägg och en kopp grönt te. Medan vattnet kokade skar jag avokadon, strösslade en nypa salt och peppar på rosten och ställde fram allt på köksbordet. Jag satte mig ner, kollade min telefon efter brådskande meddelanden och njöt av min tysta frukost. Klockan 7:10 bestämde jag mig för vad jag skulle ha på mig. Eftersom jag arbetar som sjuksköterska på stadens sjukhus tog jag på mig min marinblå skrubbsuniform, bekväma vita sneakers och fäste mitt ID-kort. Jag satte upp håret i en prydlig hästsvans och applicerade ett lätt lager läppbalsam. Jag lämnade hemmet klockan 7:25 och kom fram till sjukhuset klockan 7:45. Bilresan tar normalt ungefär 20 minuter, men det var måttlig trafik på Elm Street. Jag parkerade på personalparkeringen och gick genom skjutdörrarna precis när skiftbytet höll på att avslutas. Under mitt arbetspass tittade jag till 3 patienter i rum 12, gav morgonmediciner och noterade deras vitala tecken. Sedan hjälpte jag chefsjuksköterskan att sätta upp ett intravenöst dropp för en patient som återhämtade sig efter en operation. Ett plötsligt nödsamtal kom in klockan 10:30. Så jag hjälpte till att förbereda traumacentret. Tack och lov gick allt smidigt och patienten stabiliserades. Till lunch gick jag ut med min kollega Sara klockan 13:00. Vi promenerade till kaféet mittemot sjukhuset. Sara beställde en grillad kycklingsallad och jag valde en grönsaksvrap med hummus. Under lunchen pratade vi om våra helgplaner och skrattade åt våra tidiga kaffespill i fikarummet. Efter att ha slutat jobbet klockan 15:00 sprang jag några ärenden. Först stannade jag vid mataffären för att köpa mjölk och färsk frukt. Sedan tankade jag bilen. Slutligen körde jag hem och lyssnade på min favoritpodcast om reseäventyr. Jag kom hem klockan 16:30. När jag gick in genom dörren
sparkade jag av mig skorna och kände mig lättad över att vara av mina fötter. Jag ställde in matvarorna, bytte om till bekväma leggings och en t-shirt och gjorde mig en kopp kamomillte. Hemma tillbringade jag en timme med att läsa en roman och svara på några meddelanden från vänner. Sedan vek jag tvätten som jag hade påbörjat kvällen innan och vattnade mina krukväxter på balkongen. Att ta hand om mina växter lugnar mig alltid efter en lång dag. Klockan 18:30 ringde min vän David och frågade om jag ville gå ut och äta middag. David är en gammal vän från college som nu arbetar som arkitekt. Han är lång, har lockigt brunt hår och en varm och lättsam personlighet. Vi kom överens om att träffas på Bellas Italian Bistro klockan 19:00. Vi satt ute på bistrons terrass under ljusslingor och beställde margherita pizza och en spenat och ricotta lasagne att dela på. Medan vi väntade pratade vi om familjenyheter och jämförde anteckningar om de senaste streamingserierna. Servitören kom med gratis brödpinnar som vi doppade i olivolja och örter. Efter middagen bestämde vi oss för att ta en promenad längs den närliggande flodbanken. Vårluften var sval och stadens ljus speglade sig i vattnet. Vi stannade vid en bänk för att titta på en pråm som gled förbi och David berättade om sin kommande resa till Italien. Jag kom hem klockan 21:45. Tillbaka i min lägenhet diskade jag, bytte om till min pyjamas och förberedde morgondagens sjuksköterskeuniform genom att lägga ut den på en stol. Sedan ägnade jag några minuter åt att skriva i min dagbok om min dag. Jag skrev ner höjdpunkterna, hur jag kände mig under nödsituationerna på jobbet och min glädje över Davids resa. Att skriva dagbok hjälper mig att varva ner och komma ihåg viktiga detaljer. Slutligen, klockan 22:30 gick jag och lade mig. Jag ställde mitt alarm på 6:15 nästa morgon, släckte lamporna och läste några sidor i min bok innan jag somnade.